Jag så kör lite Fortnite, lite solo. Det har kommit nya skins, ny bomb och det block har ändrats. Sen är det mer gräs mot Wailing Woods där. Men det blir en vanlig Fortnite-video, solo. Ja. Jag tänker att vi tar väl och landar på block. Vi gör så. Nej, nu heter det något annat. Sartbots block. Okej. Okay. Okay. Vi får se hur det går. Som ni vet så är jag inte bra. Nej. Men vi hoppas att vi får det bra. Tycker det kanske inte är så många som... Nu kommer jag kalla det för det block, även fast det står Sarbots block. Men kanske inte är så många som landade block nu eftersom att det är ganska långt från bussen. Men jag vet, man vet aldrig. Man vet aldrig med hur folk tänker. Kommer jag inte landa själv? Men just det, jag fick en duo-vinst att jag har fått den här nya glider. En 9-9, den är fan. First win ever. Snälla kom över kanten. Nej, jag vill inte komma. Den här kistan sitter lite konstigt. SMG. Jag tror faktiskt att jag landade själv. Förut var det ju skitbra loot här i alla fall. Det kommer ont. Aj, vad ont. Men säker är man inte heller. Två sista fotbollsbarn. Men det är ingen fotboll. Holy na! Det är en amerikansk fotbollsplan. Så vilken loot jag har. Aj, jag landade visst inte. Jag vet att du vill döda mig. Ja, jag vet det. Men jag vill gärna inte dö. Aj, hur? Okej, det där var inte bra. Jag som hade så bra loot. Är du med mig idag? Vet du. Okej, är det bra aim nu? Här ser vi en skin från en dag. Den har vi. Den. Det där är en nice glider. Jag gillar faktiskt den där bäst. För min Weebucks har jag inte spelat. Jag vill ha 500 Weebucks och kan köpa den. Kommer inte få det idag. Alltså, här på armen på den här ser det ut som Turkiets flagga. Det är liksom turki här också. Ja, jag borde vänt upp innan jag började. Jag körde direkt. Shafts.
tycker det är coolt där man ser, coolt, men det är nice. Där man ser vägg, golv, trappa och grej. Ner där, ja, över inventoriet. Det lyser lite blått, det tycker jag, visst. Det var länge sedan man landade här. Jo, det var det typ aldrig. Ja, men... Gå inte efter mig. Landar här. Ja, det är allt nice. Oj, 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 en tjorre. Är det nice? Oj, lite lag. Men kan jag få glider? Det är bra. Det är bra. Så kommer man ner på trapporna här. Och så tar man lite stor. Det är inte så nice, men... Ja, till... Grejen är så här. Jag tänker så där, tänker jag. Jag menar, jag måste hitta en SMG. Eller måste jag vilja. Blir det bra? En annan box. Snapskutt. Dos. Vill jag inte ha, det vill jag inte ha. Pistol. SMG. Ja, så ja. Oj, vad gör jag nu? Kör jag, den kan man ta. Nej, så där. Vi lutar lite mer, men vi är mitt i cirkeln typ. Private property. I don't care. Vad har hänt här? Okej. Okay. Tiger, slurp. I don't know. Jag kan inte luta mig, jag har ändå en bra lut. Men vad är det med alla glitchade snögubbar? Jag tänker att det går åt fel och jag vill gå hit typ. Har du åran mot mig då? Det var för mig. Nej, och så kunde man inte. Det är lite. Jag såg faktiskt det. Jag ska inte ljuga nu. Nu så ska vi dra härifrån. Vill dra mot tilten. She's nice. She's nice. Pushchan. Ser här. Tror inte det. En alla dött eller så har de dragit. Risky wheels. Ja.
Ha. Jag kan ta min. Och bra. Över, vi behöver ålder. Skiter vi. Så drar vi tillbaka. Mot Poor Peak. Tänker att det är folk som... Ja, vi rör oss ditåt. Ska vi se vad som händer. Sniper skulle jag vilja hitta. Kanske ni hör min brorsa i bakgrunden ibland också. Han sitter och spelar med sina kort. Såhär. Digel, det är alltid nice. Hej. Jag ska bara se nu. Det är lite loot. Det är något med loot. Okej, ska vi pricka kistan när jag åker? Nej, jag har fått. Jag ser en skott med Elvin, ja men det är kul, okej. Okay. Erik, jag kör klock. Hur hade jag tänkt att jag ska komma upp här? Ja, bra. Broken. But I kör nog break. Det är grejer. Flygplan. Visst att vi skulle gå med Polarbrick. Kallas tur. Och han loopar. Kommer i full fart och sen bara brum brum. Var är det folk? Jag har inget att göra. Ska ni att jag vill inte dö nu? Thank you.
Seriöst, det var nya, nya bomberna. Det tar vi emot och tackar. De är asnatt. Nej, det där planet är typ inget liv kvar. Kommer inte få plåten, det kommer inte finnas plan, det vet jag. Det vet jag. Men va? Nej. Aj då. Jag har AR, tack, sniper, alltså heavy AR. Tack. Hittade vi. Vad är det här? Du kan gå upp i den här rampen där borta. Ja, den bara... Oj, det är inte alls lite liv. Nu kommer jag. Här ligger mina bomber. Det är bra. Så skulle jag vilja ha haft bostäder. Den mot skynor är jag fast. Jag inte gör så här och så bostad. Oj, nu har jag verkligen inte blivit på. Inte ner där och inte ner där. Men var är alla? Jag har inte sett den här taggarna. Jag har 50. Jag ser inte en snubbe. Inte ens en kette. Jag ser inte en kette. Jag ser någon som öppnar inte. Min mobil kan dö när som helst. Tänkte väl att det var någon som öppnar. Jag är inte... Men det är jag och fyra till. Var är de då? Vänta på mig, vänta på mig. Det är min fråga, det. Var är alla? Alltså alla är mitt i mörker. Det är jag. Oj, nu var någon som sköt här. Third party. Annoying. Okej, nu borde han vara låg. Sen låg, sen låg, sen låg. Sen är låg. Sen, han kommer här.
I run. Trappa. En third party bitch. Nej. Det är jag och två. Nej. Jag hade 100. Tänker han, ja. Nej, trea! Seriöst? Aj, det där var fett dåligt. Ja, det får bli det för den här videon. Tack för att ni... Tack för att ni kollade på den här videon och så glöm inte likea, prenumerera, glöm inte likea, gilla, prenumerera. Och dela videon, så ses vi i nästa video. Peace out.